Det känns som att alla i hela världen vill se på när vi spelar. Alltså. Det är därför som vi måste kämpa. Vinner man och förlorar man. Vi har tyvärr inte fått upp vår fina nya skylt än som varit lovad länge och väl. Den ska hänga där nämligen, en mini-tv-skärm med vårt klubbmärke. Hej, Tor Guttormsen heter jag och jag jobbar för Grunde Boys i Göteborg. Ja, men jag... Är det Ljumskunds fel va? Ja. Annars har du tagit alla. Ja, jag är stel nu. Ja, annars har du tagit alla va? Ja. Ja. Vart var det du åkte i väggen, Jocke? Var det inte här? Jo, någonstans. Det var här du trillade va? Ja. Du åkte in i betongen där lite lätt. Ett snedskär. Ja. Det är lite ett filmteam här nu, ska jag säga. Okay. Och de gör en film om Grunden Boys. Okay. Så ni vet vad det är för gubbar. Gubbar! Och de ska vara med lite på träningarna ikväll också och filma. Då vet ni det åtminstone hittills. Ja. Rektorn är här, han är här på varje träning. Varje eviga träning, oavsett vilka som tränar. Alla kvällar i veckan är träning, så är rektorn här. Pysslar med aktivitetsstöden, lägger upp lite träningsprogram från nätet och så. För något av det viktigaste för en boysare, ja. Det är ju det här med att vara med i en idrottsklubb och så som jag pratat om. Och något av attributen som är viktigast då, som för alla andra, det är ju overallen och det är klubbväskan. En annan rolig sak, när vi hade intervjuat Henke Lundqvist, så bloggade Patrik Ekvall om att vi hade haft besök av Henke Lundqvist, och då var det så många personer som besökte vår hemsida så den kraschade. Jag heter Johanna Lindström och spelar fotboll och innebandy i Grunden Boys. Ja. Och så tränar jag ju knattarna också. Men vad är du mer? Ordförande. Lätt att glömma en sån position. Ja. Ordförande. Ja, ordförande också. Svarta panten. Svarta panten. Ja. Jag är ju så snabb som blixten. Är det Tony Bergård här i Jan Alvåge? Jag hälsar förut Tony. Vi har träffats förut. Jag har också en målvakt. Ja, jag ser det. Hej Jan. Ja, hur är läget? Hej, det var länge sedan. Om du börjar med den stolpen så kastar jag till dig. Jag behöver grepp. Härligt. Fuska inte med tummarna bakom bollen här nu så du inte tappar den. Och så kastar vi. Ja, vi kör. Jag behöver bra grepp tillbaka till mig. Ja, det är en bra benparad. Den var svår. Det är fortfarande... Tänk på det fortfarande är uppvärmning. Jag tycker Grunden Boys är viktig för vi har lag på alla nivåer och vi säger ja till alla som vill vara med oavsett kunnande. Även de som är mindre bra ska få vara med på gemenskapen. Så alla lag är lika mycket värda och vi särbehandlar alla lag likadant. Kolla. Bra! Jävla räddning. Oj, vilka räddning. Nej, det är ju bara att komma upp. Ja, missa! Battistota-tröjan kan du inte missa. Ska du ett kort för mig? Jajamän. Oh, där. Ja! Ja! Mål mitt framför kameran här nu. Gabbar, så här gäller det. Men jag vet. Jag är olika lag, nu är vi motståndare va? Du är ett lag, du är ett lag och jag är ett lag. Otto, kör du den? Ja. Ta dig på västarna, gubbs. Jag rör dig. Men jag då? Nej. Vi kör. Kom igen, passa bollen. Straff! Du filmar, var det någon som kapar eller? Va, domar? Fan, fällde han dig? Han filmar ju. Ja, det är varning. Är det skosnörerna? Ja, det är ju det.
Det var jag med på returen. Okej, jag har det här. Nej, Göran, Göran. Göran. Nej, nej, nej. Vänta, Göran. Vänta, Göran. Vänta, signal. Ja, det är bra straff, Göran. Det är bra, Göran. Härligt spel. Samlas här i mitten, killar. Då ska vi göra någonting nu, va? En tyst minut. Ja, jag vet. Hänt nere mycket... Mycket skjutning när det är Paris. Ja. Då har vi en tyst, lite tyst minut. Bra killar. Då ger vi en applåd. Jag heter Messi. Jag heter Messi. Vem är, vad heter du? Det då. Hej, jag heter Zlatan Ibrahimovic och jag gör mål på lördag. Jag heter Kim Sällström. Hej. Tjena. Hej. Bra, bra själva. Här är mitt vardagsrum. Med data och massa pokaler. Och när jag har intervjuat söndisar på Heta stolen hos Grundenboys, så har jag tagit bild med dem och så har jag tagit upp dem här på väggen. Här var jag när jag var på bokmässan för 4 år sedan, och då är det Agneta Sjödin. Och där är det Karl-Einar Häckner. Och där är kungen. Ja. Nej, jag vet inte. Jag har ju haft flickvän, men så tog det väl slut och så lever jag ju ensam. Men det är ju roligt. Men det är ju, man hade väl velat ha någon, men kommer det så kommer det. Och kommer det inte så kommer det väl inte. Men det kanske kommer förr eller senare. Ja, lite roliga hattar. Denna brukar jag ha när jag går ut ibland och dansar. Så ibland brukar jag ha denna. En fransk balkong där. Och en fransk balkong på där. Och en vanlig balkong där. Sitter just nu live med ett stort kamerateam. Jag heter Joakim Andersson och spelar i Grundenboys. Ciao! Titta Tony, vilka som är här bakom dig där. Ja. Det finns ett Tony av mig. Vad är det för skor? Vad är gummeldojar? Grunda boys. Jag tror att vi vinner idag med 10-0. Det känns bra. Och han är vårat proffs i målvakt. Ja, det är han. Grunda boys! Grunda! Grunda! Hallå! Hur tar man bollarna? Det är svårt för mig att lära mig. Ja, det är svårt. Uh-huh. Det är svårt att ta en... Uh-huh. Ja. Men jag har... Vad ska man tänka på, Christer? Vad tycker du nu om du tipsar Tony och Simon? Gå ut och bli stor. Uh-huh. Du är rätt lång också, eller? Ja, 1,90 lång är jag faktiskt. Ja. Det är jag också. Vi är lika långa vi på. Ja. Vi är snart framme i Långare, gubbar. SM-guld! Han är glada miner nu innan kuppen, om man säger så. Får se sen. Wow! Äntligen är vi här igen, du. Nu jäklar.
den som är där borta, där möter vi. De där borta möter vi, Falköping. Ja, det är bra, det är bra, det är bra. Och så lite sånt här. För hej mig. Hej mig. Vi ska ta den. 11-17 morgon här, Boge. Min idol. Jag ska bara vinna hela matchen. Men i och med att jag coachade här killlaget, va, så tänker ju inte jag på vem som gör mål i ert lag. Nej, det måste ju ni göra. Nej, men okej då. Då får jag göra det. Ja. Men ni var bättre. Ja. Jag får erkänna det. Ja, det är bra. Men vi försökte våra bästa för att vinna, vet ni. Men så här gäller allt. Vi har förlorat alla våra matcher. Det är väldigt tråkigt, men vi kommer igen. Men du kan inte ställa rätt framför oss, syns ju inte de andra. Böj på knäna. Nej, inte ni. Titta här då, titta här. Nummer 13, Olle Nordqvist. Några sekunder in i matchen så ser jag min chans. Jag lägger mig ner och glidtacklar lite lätt så att han ramlade lite lätt på golvet. Och så blev han så paff så han bytte. Ja, sen spelar han lite mer. Nej. Ska du ta dem? Ja! Ska du ta dem? Ja! Ja! Vi måste framåt. Inte backa. Jo, backa hem är bra också. Men vi vet vad som händer om vi inte går framåt. Vi måste gå fram. Hela tiden! Kom igen, Tony, det är du! Hur känns det? Ja, det känns bra. Du då? Ja, underbart. Ser du nöjd med dagens insats? Ja, jag är faktiskt nöjd. Är du? Ja. Totalt nöjd? Ja. Men hur nöjd är du? Skål 1-10. Vad 10? Vi har 100. Nej, vi förlorar alla matcherna. Den sista matchen jag spikade igen motsalparna. Jag får del också då. Grattis. Tack. Tack mycket. Tumpa, jag får köra det här. Det ja, det blir det ju. Ja. Okej, gubbar, vi är tillbaka efter en underbar turnering i Långared. Det gick ju jättebra för alla 8 lagen. Ni har fått välförtjänta medaljer av Reid Almqvist. Det kan inte bättre bli. Ja. Då vill jag tacka dem. De herrarna gjorde sitt bra jobb idag. Ja. Och onsdags också. Ja. Tack själv, Tony. Supertack. Ja, det var kul. 1, 2, 3. Rönne boys! Nu är filmen slut. Glöm den Gud som skyddar mig mot kärlekens förakt. Jag bjuder på att utstå andras hår. Du river upp
ett liv i mig när andan faller på och strömmar.